Jag heter alltså Marie Engham och jobbar på Transportstyrelsen som e-strateg. Jag sitter i Örebro. Närke gnällig. Ska vi se. Så. Bara lite helt kort. Den delen som vi jobbar med inom fordon och förare. Det är fordon på väg, i luft, på sjö och på spår. Och likadant med fordonen. Det är de som flyger och kör på vatten och så. Den här bilden är för de som är på väg. Fordon och förare på väg. Det handlar både om privatpersoner som äger och kör bil, yrkestrafiken, företagare alltså. Det sker enormt många transaktioner i våra register. Och från 70-talet och framåt så har vi alltså jobbat med effektivisering genom automatiserad samverkan. Till exempel när man köper en bil, då går man till oftast till en bilhandel. Man tänker inte på att de gör någonting som går direkt in till våra register som sätter igång skatter och försäkringar och så. Utifrån det här så har vi också gjort en massa e-tjänster som har jobbat med under många år. Från början så tänkte man inte alls på användaren, utan man har gjort e-tjänster, basta. De ser olika ut och de är olika anpassade och så vidare. Och vad händer i världen? Jo, folk får större och större krav. De köper inte vad som helst. Men då kan man säga så här att regeringen har gett oss ett av uppdragen som ni fick höra här. Och det handlar om att vi ska titta på målgruppen fordon och förare. Då finns det ju andra myndigheter. Till exempel så har vi körkortsportalen tillsammans med Trafikverket. Förut var det också Länsstyrelsen. För att där samla all information och e-tjänster och service och stöd ut mot användaren. Trafikverket som har hand om själva uppkörningen, ingenting annat, ja, teorin och praktiken. De får alltså väldigt, väldigt många telefonsamtal som inte alls ska till dem, som ska till oss. Och kunderna är jätteirriterade och jag förstår dem. Så vi måste jobba mer och mer på att försöka hitta bra lösningar, informationsstödjande. Någonting som är viktigt där vad det gäller den gruppen, det är ju det att 16-åringar som ska börja övningsköra, man kan börja övningsköra för man är 16 år tills man, ja, så länge man lever, upp till 80-90 år någonting. Men när man är yngre, då är det oftast föräldern som går in och utför ärenden, ansöker om handledare, ja, att man ska bli handledare, då passar man på om körkortstillstånd och sånt. Och det kan vara lite harvigt. Många telefonsamtal blir det. Och då de senaste åren så har ju vi jobbat väldigt hårt hemma hos oss för att titta på de mål och visioner som finns inom staten som vi tillhör då. Och e-delegationen som startade 2009 säger att man ska ha en enklare vardag för privatpersoner och företag, vara smartare och öppnare för förvaltning och ha en högre kvalitet och effektivitet. Det försöker vi föra in till oss. Vi säger att vi vill vara en förebild. Och vi vill samverka aktivt med andra aktörer och skapa tjänster och lösningar som andra vill använda. Inte jobba i stuprör hela tiden och skapa e-tjänster. Så där kämpar vi väldigt hårt med och försöker lyssna in vad vi kan bli bättre på. Men det finns ett stort gäng som inte använder våra e-tjänster, som inte går in utan vill ringa till oss. Vi har tagit fram en kanalstrategi utifrån att e-delegationen tog fram en nationellt. Och då har vi sagt det att kanalerna är ju våra kontaktsätt. Vi har webben, vi har telefoni, vi har kundtjänst. Och det kan vara via brev och så. Men vi säger att de här olika kanalerna ska kunna möta de olika användarna utifrån deras olika behov. Men vi ska gå någonting som heter e-vägen. Vi ska skapa så mycket e-lösningar, information via webben, olika kanaler som möjligt. Men man behöver inte vara, jag brukar ta det här jättedumma exemplet, men ibland så får det låta som att det är en gammal invandrardam på 80 år som sitter i rullstol och är gravid och lite utvecklingsstörd som ringer till kundtjänst. Så är det inte, utan det kan vara vd Anders Blond, 24 år, som sitter i en bil. Då har man inte kanske en dator med sig, utan vill man ringa, man vill prata med människor, det är behovsstyrt. Och det tycker jag är jätteviktigt, att vi måste tänka på att vi möter människorna utifrån deras behov. Men om vi styr så många som möjligt att använda våra digitala tjänster, att de tycker att de är så enkla och bra, då kan de som ringer in till våra kundtjänster slippa kötider och få tid för samtal och hjälp med handläggning. Några huvudprinciper i vår kanalstrategi.
pratat om e-vägen. Och den ska kompliceras med service. De som sitter i kundtjänst, det är de som använder alla våra kanaler. De använder telefon, de använder webben, de är inne och jobbar i registren. De skickar sms, de är otroligt interaktiva, men det känns inte som det. Men att man ska tänka på det också, bara för att kanske någon inte använder e-tjänster själv, så genererar den en massa e-aktiviteter. Vi har några smala och små målgrupper som vi kallar dem för, som vi också ska kunna använda oss av. Och då kan man tänka så här. Ja, vilka är det då som kanske inte alltid använder nyanlända till Sverige? Det är kanske inte så lätt när man inte har en samma kultur eller språkbakgrund. Vi är en stor myndighet. Vi har många kollegor med olika språkbakgrunder från sin familj eller från det landet man kommer ifrån, som man kan ta in och stödja. Texttelefon, telefoni och sms-bekräftelse, kundtjänst med personlig handläggning. Vi använder mer och mer plattor, vi använder mer och mer mobila lösningar. Och då ska vi hänga med på det här. Och jag tror att ju mer logik och ju mer enkelt och smart det är, desto mer kommer folk att börja använda det här. De som vill men känner att de inte kan eller förstår. Min svärmor, hon använder det här fingret istället för det här mittenfingret. Så gör hon så här, jävla www, säger hon. Och då ska jag gå till IT-guiderna i Örebro som finns, som vi har tagit upp som ett gott exempel i digitala mötet. För hon ska baske med lära sig, har jag bestämt. För hon kommer att vilja använda det, men hon förstår inte det än. Som utvecklingsansvarig myndighet så är vi delaktiga i e-delegationens arbete som Lena pratade om. Och så där jobbar vi också med digitala, öka e-vägen. Men vi ska också samarbeta med dem som försöker hjälpa våra användare på annat sätt. Till exempel servicekontoren. De tror jag är jätteduktiga och tillsammans med andra. Jag har hört biblioteket, vad du som berättade för mig tror jag var innan, att jättemånga av de som jobbar på biblioteken får egentligen vara såna guider utifrån runt våra e-tjänster. Som sagt, vi har satt upp några goda exempel som vi vill lyfta upp. Servicekontoren, digitala har skrivit, digidel ska det vara, förlåt. Men digital kan inte byta namn så. IT-guiderna, sjukvårdsrådgivningen dygnet runt, stöd till funktionshindrande via vajanpassning och sånt. Att vi kan vara med i det, liksom hela mötet, fast via den digitala delen som Hans kommer att prata lite mer om. Jag tror det var den sista bilden. Har jag fått med allt? Det känns inte som det. Jag brukar prata mycket, mycket mer. Men som sagt var att den stora gruppen som vi har som inte använder, det är ungdomarna. Därför att de har ingen lust. Det kan deras föräldrar göra. De är 16 år. De vill sitta och titta en flicka djupt i ögonen eller spela tv-spel eller något sånt där. Tror jag. Så vi har en utmaning. Just det. Hur man lockar från tv-spelen till e-tjänsten. Ja, precis. Bara wow. Gör det som ett spel. Du kan ta en Jag ska bara ta ett exempel innan jag slutar. Till exempel när man ska ut och börja övningsköra. Det är en jättestor dag. De ringer bara, när får jag mitt bevis? De får det via posten i papper. Varför skickar vi inte ut det som ett sms-meddelande eller i en app? Så här, som du kan visa upp polisen i så fall. Kolla här. Håll din kamera mot min här så ser ni att jag har rätt att köra. Så vi har mycket idéer och vi tar emot väldigt mycket idéer om ni har. En snabb fråga. Vi hinner en supersnabb fråga tror jag. Alla har körkort tänkte jag säga. De flesta brukar komma ihåg dagen som de körde upp. Ja, precis. Ja. Vad bra. Då tackar jag så mycket.